Jag tycker det finns många duktiga. Jag tycker Alexander Fransson är en duktig spelare. Totta har imponerat. Ska jag säga. Det är någon som har imponerat. Ja, Alexander. Han som stod där. Fransson. Mm. Där har vi en bra spelare. Vad är det som sticker ut där? Jag tycker hans passningsspel, hans spelförståelse. Av de som är nya så är det han som sticker ut tycker jag. Han påminner lite om Rasmus Elm, skulle jag säga. Med sitt passningsspel och driv och så. Han ska bara ta för sig lite mer tycker jag. Ja, vad har du fått för utveckling tycker du i Basel? Nej, framförallt att det är ett annorlunda, det är ett högre tempo. Det är alla spelare där har hög kvalitet egentligen i allt vad de gör. Sen är det svårt att säga vad exakt jag har utvecklats på. Men det känns som att jag ändå tagit kliv på alla plan.